Hej allesammans, Elin på Teknisk Bokblogg här. Som ni ser så har jag ett till paket. Jag bestämde mig faktiskt för att köpa den boken som de inte hade innan när jag köpte det andra paketet. Så ja, det blev några extra böcker. I have no control. Och då har vi först då boken som anledning till att jag beställde den här högen. Och det är alltså The Sun is Also a Star av Nicola Yoon. Och som ni vet så läste jag Everything Everything av henne för inte så himla länge sedan. Några dagar sedan bara. Och jag tyckte om den super mycket. Och jag hade lyssnat på lite så här booktubers som pratade om den här boken innan den ens hade kommit ut, för man så här advanced copy. Och den lät superbra, så jag var tvungen att köpa den. Och det handlar då om Natasha, vars familj håller på att bli deporterade till Jamaica. Och så är det också Daniel. Som hela tiden försöker leva upp till sina föräldrars höga förväntningar. Och de träffar varandra och det händer lite saker. Det handlar den om. Känns som att den kommer vara rätt så snabbläst. Och jag menar, hur snyggt ser inte det där, den framsidan ut? Alltså, det är typ trådar som är så fast i spikar typ. Så de bara dragit. Ser coolt ut. Hon har alltid så snygga omslag på sina böcker. The Hidden Oracle. I serien om The Trials of Apollo, och det är alltså en Rick Riordan bok. Och som ni vet så har jag läst Percy Jackson-serien, läst klart den förra månaden. Och sen så har jag påbörjat Lost Hero, alltså The Last Olympian-serien tror jag den heter. Och det här är alltså en bok som man ska läsa efter man läst klart The Last Olympian-serien, så jag får kämpa på. Men den har läst så himla rolig, så jag bara tvungen att köpa den också. Snygg framsida. Okej, jag är svag för snygga framsidor, men det finns värre saker att vara svag för. Och det handlar då om Apollo. Gud, Daniel. Sus blir, jag vill inte läsa på baksidan för att jag vill inte ha spoilers från den andra serien. Men jag vet att det handlar om Apollo och guden då. Sus blir arg på honom och gör då Apollo till en... han blir inte... Immortal längre, utan han blir mänsklig, så han skickas ner på jorden i form av en tonårspojke. Och ja, det ska tydligen vara väldigt roligt att läsa om det, för att han beter sig fortfarande som att han är en gud liksom, alla ska dyrka honom och sånt där liksom. Så det låter superkul. Och det här är då första boken. Och det finns en bok två... Nej, just det. Bok två kommer nästa år, tror jag. Men jag ser fram supermycket mot att läsa den här, så nu får jag sätta fart med de andra böckerna så jag kan läsa det här. Sen har vi Truth Witch av Susan Dennard, vilket då handlar om häxor, obviously. Och där är faktiskt Sarah J. Maas bästa kompis. Okej, ja, jag nördar. Och det handlar då om, vad heter de nu igen? Sophia, någonting, de kan aldrig ha normala namn på karaktärerna. Anyways, hon är en truth witch, vilket betyder att hon vet om någon ljuger eller talar sanning. Och sen så har vi även hennes bästa kompis som heter Safi. Och hon är en thread witch, tror jag de kallar det för. Ja, det gör de. Vilket betyder att hon kan se alla människors relationer med varandra. För hon ser så här liksom, typ som trådar, eller man ska säga, och vet hur de hör samman, eller man ska säga. Och jag har hört att den här ska vara superbra också, så ser helt klart fram emot att läsa den också. Okej, annars har jag inte köpt dem, men du fattar vad jag menar. Det är alltså The Assassin's Blade av Sarah J. Maas. Och det här är då alltså Throne of Glass-noveller, heter det. Och det är, de är rätt så tjocka faktiskt. Jag tror det är typ 437 sidor typ. Den här, så den är rätt så tjock. Och det är, jag tror det är typ 5 noveller innan och sånt där, som så man får lära känna Selena lite bättre och få vara med om när hon blev en assassin, tror jag, och lite människor hon lärde känna innan hon hamnade i den här minan då. Så den här vill jag typ läsa snart, för jag har ju redan Crown of Midnight som ni vet, som jag väntar med att börja läsa, bara för att jag bestämmer mig för att jag skulle läsa den här först. Man kan ändå läsa den lite när man vill, men jag har hört att det är, kan vara bra att slänga in den någonstans emellan. Men det här är alltså Arrow Fire av Sarah J. Maas i Throne of Glass.
i Throne of Glass-serien. Och det här är bok 3. Och alltså det här är typ snyggaste omslaget. Alltså de har så sjukt snygga omslag och så jädra badass ut. Men den här, jag vet inte om det är för att den är grön eller för att de har pilbågor, men top notch. 565 sidor av härligheter. Eftersom att jag bara har läst första boken, vilket är Throne of Glass, så vill jag inte läsa på baksidan för att se vad den handlar om. För att då blir jag spoilad. Nu lovar jag att jag inte kommer köpa några mer böcker i oktober. Jag har dock beställt en Owl Crate, så technically kommer jag få en bok till. Men det räknas inte riktigt för att det är en, eftersom att det är en sån boklåda, liksom lite en bok och lite bookish-goodies. Vilket jag kommer att filma och lägga upp när den väl kommit. Men det här är allt för nu i alla fall. Och jag lovar att jag ska försöka dra ner på bokköpandet. Okej, då lovar jag typ varje gång. Men nu är det liksom out of control. Så jag kommer försöka att inte köpa så många böcker i december. Och jag vet att jag borde säga att jag inte ska köpa några alls. Men that's not gonna happen. Så jag ska försöka dra ner till typ 4-5 böcker. Och köper jag mer än så, då får ni typ skrika på mig eller någonting. I have to stop.